God middag, välkomna tillbaka till garaget. Vi ska fortsätta med grenrörsbygget, vi ska börja med grenrörsbygget här. Grenrörsflänsen bultade vi på i förra avsnittet och därför motorn sitter i här nu är ju för att vi behöver malla upp vart vi vill ha turbon. Och till det behöver jag en grenrörsfläns. Här har vi en som JMT har gjort till mig, eller ja, flera stycken. Men det är fel fläns. Jag trodde det var den här T4-flänsen eller vad den heter på den här turbon. Men det är det icke. Så ni ser, den här passar inte så jävla bra där, va? Och så har vi ju Twin Entry eller Twin Spole på den här turbon. Så då blev det också lite annorlunda i min plan. Jag trodde det var single entry i den här. Så med andra ord, de här jiggarna och det jag har gjort för att bygga grenrör kan jag inte använda. Utan vi får tänka om och bygga lite annat. Men jag har ju lärt mig göra jävligt schyssta sådana här nu. I alla fall. Så nu ska vi bygga en ny kollektor för Twin Entry. Och så behöver vi göra en ny fläns. Och i och med att jag bara ska ha en så tänker jag då göra den själv. Så slipper jag åka till JMT. Så det ska vi greja med idag. Superenkel pappersmall och sen vit sprayfärg. Så vi kan fräsa upp det här så det blir fint. Och där gick toppen. Åh helvete! Skrämma livet ur mig. Ja, en är klar. Fick så himla mycket bättre sits på att fräsa på andra hålet. Men det finns nog utrymme till att snygga till det första jag gjorde.
Så, kanske inte det absolut vackraste jag har gjort. Och jag fick ju tänka om lite, så alla mina jiggar och sånt jag har byggt kan jag inte använda. Så nu ska vi ha in 3 stycken rör i varje port. Så 3 stycken ska ihop så, in i en sån. Så det är där vi så försöker klura ut här nu. Och jag sågar till 3 stycken bitar bara för att experimentera på. Och tar man ett vinkeljärn och lägger röret på, så är det jättelätt att dra ett rakt streck i alla fall på röret. Och jag behöver egentligen bara göra ett streck på ett utav rören, och det är bara för att jag lättast kan centrera själva röret i den här jiggen nu har gjort. Så nu spelar det egentligen ingen roll hur det sitter. Och sen så har jag en sån här liten svetstång jag kan klämma fast röret med här. Kanske inte just den. Ja, så. Ja, vi provar och så kapar vi den 15 grader och så får vi se hur det går. Jag vet faktiskt inte. Vi gör detta tillsammans. Den här videon är jag rädd för att den kommer bli väldigt lång. Men så det får ju bli 2 stycken sådana här och sen en som har 15 grader på båda sidor. Så jag har kopplat till 2 stycken med 15 grader på varje. Det kan ju hända att det kanske blir annorlunda sen. Men detta är första prototypen i alla fall. Så 15 grader plus 15 grader bör bli 30 grader då. Och den här är sågad 15 grader på varje sida. Och jag har inte bearbetat bitarna eller någonting, utan det är precis så här de kommer ut ur bandsågen. Och ja, jädrigt schysst passform på det här i alla fall. Och jag hoppas ju att 3 sådana här nu då ska få plats i en som port. Och det verkar det göra. I alla fall. Så det var ju jävligt bra. Så vi får nappa ihop de här. Och så fortsätta greja lite. Som sagt, det är första. Jag har byggt ett grenrör tidigare. Men det blir faktiskt jävligt bra. Och detta är grenrör 2. Och det blev mer avancerat. För nu har vi 6 paper och twin entry. Vi putsar till de här lite snabbt också.
galet bra passform blev det i alla fall. Jag ska ju tigga ihop detta sen, men jag tänkte jag noppa ihop det bara med Megan eller Maggen eller vad fan det heter, så jag har något att utgå ifrån sen. Detta kanske hamnar i skrotbingen sen, ingen som vet. Så jag kanske skulle passat på att svetsat lite i här nu när jag har chansen. Då har jag båda kollektorerna ihop och så har jag kapat 10 graders vinkel på ena sidan. Och det är bara för att de inte ska komma ihop med varandra så här. Så nu är det en vinkel på dem, så nu kommer de hamna på detta vis. Och så det blir kul att prova tigsvetsen lite. Jag behöver nog lite mer gas på. Och slipa om den här jäkeln. Det blir bättre. Ja, så här kommer det bli.
Så, nu är väl egentligen kollektorn färdig. Och jag är mer än nöjd med resultatet. Och det är ju trots allt min andra gång jag gör det här. Jag har brassat på riktigt varmt i här. Det är så att det liksom nästan gick hål på rören här. Svetsat ihop det invändigt. Så nu ska jag ta en roterande fail här och så putsa till här lite. Och sen så ska vi även planfräsa den här flänsen i fräsen sen också. Och nu i redigeringen hemma så har mitt avslut på den här videon inte kommit med. Så jag får improvisera ett nytt här nu. Nästa steg här nu är ju att jag behöver hjälp av någon som är stark. Och hålla den här grillrörsflänsen och turbon på ett lämpligt ställe där jag vill ha det. Så vi kan liksom få ut en mall eller en jigg av det här. Så vi vet placeringen på det här. Och så kommer vi stärka upp det här med lite armeringsjärn eller några plattjärn eller någonting så där sitter fast. Så ska vi plocka av alltihopa och så löser vi pipingen till flänserna eftersom. Men det blir i nästa avsnitt. Tack för att ni har kollat på det här så syns vi. Hej då! Långt in i skogarna någonstans i Habo